Älskling, kan du inte svara i telefonen? Bara någonting, ge mig någonting. Förlåt. Det är, hela den här grejen, det är mitt fel och jag tar på mig allting. Men vi måste ju faktiskt kunna prata med varandra. Barnen är jätteoroliga och jag är också jätteorolig. Kan du inte bara ringa mig så fort du kan, okej? Okay? Hej då bloggen!